lycka, eller hur? Vad är en lycka för dig? Vi ska fortsätta prata vidare om det vi gjorde tidigare under eftermiddagen. Vi ska också få John Dessons senaste Han Will. Du då, kärring? Wow! Vilka jävla nötter i den här jävla stan. Helvete. Ingen refug ens. Jag får ju inte cykla över det här.